Vi står här med ett paket och en bukett blommor för att dela ut vårat pris från mässan förra veckan när vi stod på personal och chef på Svenska mässan. Och vi har utsett en vinnare. Just det. Ja, vi ska inte riktigt avslöja än vem det är. Men det är en person som får möjligheten att gå våran utvecklingsprocess fokuserat ledarskap. Och hon vet inte om det än att hon har vunnit. Så vi ska faktiskt överraska henne. Och vi hoppas att hon är på plats. Ja, precis. Så nu ska vi se. Nu ska vi strax gå in. Spännande. Ja. Hej! Hej! Hej Anna! Hej Rickard! Hej! Grow. Hej! Vi tar hand om och försöker hjälpa dem som faktiskt vill utveckla sig själva. Så att vi vill överräcka en bukett med blommor och sen en utvecklingsprocess fokuserat ledarskap. Som du får möjlighet att genomföra. Vilken överraskning. Ja, gud vad roligt. Grattis! Ja, tack. Och vad glad jag blir. Nu står jag ju och filmar. Ja, tack. Åh, vad roligt. Det var Härligt. helt fantastiskt. Ja. Vilken bra början på den här dagen. Ja.